spelar in, ja. Ska vi se om man kan hitta frågan. Nu är vi inne i fel. Där har vi. Tittar vi på den här histopedia här så kan man ju se, dels är ju vi inte, eller vi, jag som har gjort det mesta här, vi är lite foliehappar, så jag försöker ta det jag hittar, va. Högerpartiet bör ju då finnas starttid någonting, så det här tror jag är en spakel som visar när saker och ting dyker upp. Nej, det gör det inte, utan det visar nog bara att den här personen har högerpartiet och han är född där. Så det, den där, kan vi ta något litet parti så kanske vi ser bättre. Och här kan man ju se då att man hittar kanske några partier som inte borde finnas så här. No value är ju något som jag har börjat sätta nu. Så då säger jag att, och det är lite coolt för det blir då semantisk negativitet, att den här personen har inget parti enligt källan tvåkammar riksdagen. Alltså att man inte bara bejakar att den här personen tillhör Liberalerna eller någonting. Så det är ju spännande. Och det finns en liten checkbox. Vi kan ju gå igenom det om du vill någon gång. Det finns en liten checkbox där man kan säga att den här har ett värde och anger värdet, har något värde men vi vet inte det, och den har inget värde. Sen är ju då Wikidata helt spretigt, så det här är min tolkning av att det inte finns data, och jag tror inte det har diskuterats överallt att man kan belägga icke-data med en bra källa. Och min tolkning då, som är också lite foliehattstolkning, är att har gubbarna i tvåkammarriksdagen satt inget parti, så betyder det att de anser att det är inte ett parti. Och ska ni lyfta det här till forskarnivå så måste ju ni vara tydliga ner på den nivån, va? Och där tycker jag Wikidata har en bra grej. Men det jag försökte säga här nu då, och dels är de här kommunisterna, det är bara ett töcken för mig vilka som är samma som. Så här kan vi nog hitta saker som inte är så bra. Här finns ju kommunistparti och där finns kommunistpartiet. Den här tror jag är så cool nu så att den hoppar till boken SPA. Jag vet inte om det här är alla gubbar, men om vi tittar på kommunistpartiet och den. Oops. Men om vi skulle ta bort högen. Och så smyger vi in kommunistpartiet här. För jag, när man sitter och håller på med papperskällor så har man ju lite bättre koll än vad de har, tycker jag oftast. Nu ska det kommunistiska partiets riksdagsgrupp, och det här är ju också det att vi har någonting som heter parti, men är riksdagsgrupp ett parti? Där är ju inte vi riktigt mogna. Och sen har vi kommunistiska partiet här, va. Och så om vi zoomar ut det här och tror att vi får alla då. Där kommer de. Och då är ju frågan, vad har de här gubbarna gjort nu då? De har sagt att Jonas här, han säger att han är kommunistiska partiets riksdagsgrupp. Och har vi tur så hoppar den bort till SPA, ja. Och de skrev de här fem banden och en massa år. Så jag kan, och här står det K. Och vad betyder K i den där, va? Det kan man ju börja leta i. Sen har vi nästa gubbe här. Herå, och han ska ju då vara kommunistpartiet. Så här skulle jag ju gärna se. Ja, så här är K också, va? Så där är ju någon av de här är ju fel, antar jag. Eller så är det käll, liksom, duger inte kanske tvåkammar riksdagsboken för att vara nere på den här nivån. Sen har vi herr Grön. Och då säger de K. Så det borde väl också vara samma. Men har, hur länge har kommunistpartiet funnits, va? Det är ju Kilbomspartiet och massa annat som jag har lärt mig. Och sen har vi någon brun. Och det här, färgerna är ju då att här är också K. Så jag skulle kunna tänka mig att Wikidata här
är fel. Så att alla de där borde vara samma grej. Men har du något input på det så... Ja, så det är tärker. Och sen hade vi då liberala. Så det här är ju då inkompetens, troligen från mig. Att jag inte vet hur en kommunist ser ut. Och att jag har då bytt. Det som går om jag nu har skapat nya objekt som är ganska snyggt i Wikidata, det är att man kan bara mergea ihop det. Så det säger tjubadom. Och då betyder det att alla grejer styrs ihop. Men man behöver inte förstöra det för mycket. Faran med den modellen är ju då om det är massa människor som jag som tror att de kan någonting och så börjar man mergea fel. Det händer ju. Och att återskapa en mergning är inte helt lätt. Men det som vi kan titta på är ju då det är vårt kära liberalerna här. Och där har då en användare varit jätteambitiös och gått igenom allting. Och sen så har jag då kommit på min nya idé som jag tycker funkar bra frånsett att det blir svårare att söka sparken. Puff. Och här har vi då Folkpartiet. Och då är Folkpartiet... Nu är det, vart det trångt här om saligheten. Så... Om man ska hålla på och zooma in här så är den, man får vara lite försiktig. Och då kan man, borde det ju vara så att folkpartierna ligger före liberala. Så här kan vi då se att Elof Andersson tror vi då är en liberal. Och det beror på att jag inte har varit där och städat. Och sen så är det frågan om jag har, vad har jag för mandat att städa saker och ting. Vad jag har också som jag gärna skulle visa er, det är att har jag den här gubben här och han finns i Wikidata som ett SPA-nummer, alltså det där numret, så har jag en plugin här. Och den går då och slår i Wikidata. Så beroende om jag står på SPL eller jag står på något annat, så går han att hitta att det finns den här första delen av urlen här, har ett Wikidata-egenskap. Så då kan jag hoppa till Wikidata. Och här kan jag faktiskt också se vilket parti det är här, tror jag. Här står det Liberalerna, ja. Och sen har jag då ytterligare plugin som om den funkar och jag har tur så står det här vilka som har varit att ändra. Och då vet ju jag att det finns en kille på P. Han har gått igenom alla partier. Och här har han skrivit det hela. Och här kan vi se att jag har inte varit inne och lagt på källor än. Det är då jag brukar städa upp dem. Och här finns ju källorna faktiskt. Det här gjorde jag alltså 4 januari. Håll på över 1 år med det här. Till och från. Så jag är lite less på det. Men där har de den källan. Så vad jag brukar göra nu det är att jag går och tar Emils fil. Och sen så... går jag dit och så letar jag reda på i den var hette gubben. Och Emils fil är med 99,999, den är rätt. Så den här heter Elof Andersson i Fälleborg. Och så går vi tillbaka, trodde jag. Där har vi Elof. Han ska heta i Fälleborg. Ja, Fältenborg eller vad det är. Så då brukar jag gå dit nu och så ändrar jag för den här gubben. Och så säger jag att han heter sådär. Jag ändrar inte åldern, men jag säger namedes är mitt senaste. Omnämns han. Och då så klyftar jag in hela den där. Och då får jag med. Byter om. Jag har om den till band. 3 sida 103 och så tar jag bort den där. Så tanken är liksom att man ska kunna hitta den här personen och sen så borde vi kunna sortera dem på band och sida. Felet det jag gör här är att är de med i flera band så lägger jag bara in ett band. Jag vet inte om man skulle göra det på ett bättre sätt. Sen har jag en till plugin
För det som jag börjar nu, det är att lägga på namn. Så tittar vi på den här gubben här, så har han ju efternamn och har han förnamn. Och tittar vi på Elof, om det nu var Elof här. Det var det inte. Så anlitar jag då till 100% på Elof här. Sen har vi ytterligare ett problem och det är borta SBA. Så ibland så har de slagit ihop grejer och då får man inte upp rätt. Utan då får man en sån här pil till höger och så får man hoppa till den som är rätt. Så har vi gjort rätt så har vi rätt ID på det. Men sen jäklas då SBA. Det går att hämta peka direkt på den också. Men då har man inte vanliga användargränssnitt, vilket jag gillar. Så här har vi Elof och då kan vi väl se att han heter Elof Bernad. Och då ska Elof vara ordningsnummer 1. Och så ska det vara att objektet har. Det här är alltså den sätt som Wikianer verkar göra. Jag har inte varit inne och lekt med namn. Så det är tilltalsnamn. Medan Bernad då. Och det snygga med det här är att Elof är ett objekt. Och jag har en plugin här också då, som visar Q-nummer. Och sen så är det Bernad. Mansnamn. Och den kommer ju då bara ha ordningsnummer 2. Trodde jag så. Så när jag har den. Och sen så gör jag retur. Då när jag har refreshat sidan, då kan jag kopiera den här. Jag måste med det här pluginen som jag har, så gör jag copy. Och sen så hade vi redan på Andersson, vi har redan på den och så kan vi titta. Och då får jag sitta, jag tänkte att skriva någon kod, men jag inte orkar. För det är ganska bökigt att koda mot Wikidata-modellen. De gör om det till REST API. Men det har inte riktigt släppt sen. Så då byter jag på de här då. Sen funkar ju då Wikivärlden så att vi, jag har en annan plugin som kan dra ner grejer till Wikidata från en Wikipedia-artikel. Så känner jag igen att det är Starby-församling och det är länkat och vet jag vilket Q-nummer det är. Och då får man att det kommer från svenska Wikipedia. Den visas inte sen om man hämtar upp från Wikidata till Wikipedia, då har man inte med det som källa. Den insikten har vi att vi inte ska vara vår egen källa. Det sitter ganska hårt präglat. Eftersom alla ifrågasätter kvaliteten. Så då håller man på så här. Nu gör jag väl inte det här färdigt. Vad jag hittar på nu på slutet, det är att jag går också och markerar. Oj, nu ska jag iväg. Vilken av bilderna, och det är alltså den som slutar på 1FG, som kommer ifrån den här boken. Så då tänkte jag att om man skulle vilja hämta ut alla 2 porträttbilder, för det har jag gjort nu, det jag gjorde ett tag, det var att sätta den där med preferred rank, och då är det bara den hämtar. Men nu har jag ändrat det så att, för då funkar inte det här andra makrot, eller den här pluginen till Chrome-läsaren. Så jag står långt borta och frågar, står jag på den bilden och den inte är preferred, då hämtar den bara den här. Så därför är det bättre att om vi har flera bilder som man kan förvänta sig vill hoppa fram och tillbaka ifrån, så är det bättre att ha dem på samma. För när han gör sin sparkelfråga, då syns bara den som är preferred. Om det finns en sån, annars är det båda. Ja, mycket är det med det hela. Så den här måste jag lägga på lite mer värde. Vad jag har gjort mer nu, det är att jag kommer att lägga upp den här videon. Och sen så har jag gjort hur vi kopplar ihop bilder. Och då gör vi så att vi kör mot SBA. Så ett sätt att det går och hämtar hela porträttböcker. Så i det här fallet så gör jag en API-anrop. Sätter en header, gå och hämta allting som är på rätt katalog. Riksdagsmän 1903. Och sen går den och hämtar ner det.
Och det funkar så där, det är ett jäkla jobb. För då får man ner alla bilder så där och sen tror jag att jag kanske längre ner tittar på dem. Och sådär ja, och då måste man ändå sitta för hand och matcha dem eller använda något verktyg, och jag tycker inte det funkar bra. Så då får vi alltså en massa av gubbar, och det här tror jag är lite kul för er forskare att se hur det står i 1903 års porträttbok. Och det vi gör då är att vi går till den här Johan Olof Ramstedt och lägger på att den här bilden avbildar Q-nummer så och så och så. Sen gjorde jag ytterligare en grej. Ja, här är det. Jag har också, utöver det, så har jag gjort en står vi här på Elof till exempel, så har jag gjort ett JavaScript, så att alla våra bilder ligger ju här borta. Och sen har en kille gjort ett skript här som säger klicka på den så ser du vilket metadata som finns i det hela. Då kan vi säga att den där inte har motiv, alltså depict. Då kan jag gå och sätta det med, genom att klicka här nere. Dels, ja, och då säger vi att vi ska hitta Elof, och jag tror han heter bara Elof. Och då går den och söker i Wikidata, och så hittar han i Wikidata en svensk politiker, och det är den. Och då ser vi att han heter 4399. Och då väljer jag den och så säger jag att det är prominent. Man kan säga att en depiktar är liksom en stor, men det viktiga i bilden är då den här gubben. Och inga filer valda. Och sen kan man då fråga sig, ska vi verkligen köra depikt på autografen? Det gör inte jag just nu. Så nu går den in och sätter, så det såg man att här satte han då att det här är samma som Wikidata Q-nummer och så vidare och så vidare. Jag har då, det jag har skrivit ihop nu då, det är en knapp. Så när jag trycker på den, då går den bort och gör ett API-anrop. Och då skulle vi försöka ta upp en bild som inte är. Här har vi en Elof Andersson där han ser ut så där. Nu tror jag att det här, den här mannen, han skannar lite mycket. Jag tror det är samma bilder, men vi ser om den går. Vad de gör då, då går den och hämtar den, och så, eller det jag skriver om, och så fyller den i de här sidorna här. Och så måste man ange att det ska vara ett unikt nummer. Namn. Det är liksom old school. Så då kallar jag den då 33 där. Och nu när jag checkar in den, trodde jag att jag gjorde det. Då säger han att det är en dublett, så det är ju snyggt va. Så då var den där gubben hade vi redan. Får se om vi kan få upp någon annan gubbe då. Och vad vi gör också när vi har en sån här bild, då skär vi alltså ut autografen och så lägger vi in den i Wikidata. Så då har vi ju handskriften. Nu blir det ju väldigt, väldigt lite. Jag tänkte om ni skulle vilja träna den på maskinlärning, vore ju coolt att ha mängder med text då. Nu väntar vi en stund och så kommer det förhoppningsvis upp knappen, och ska vi se om vi kan hitta någon gubbe som inte finns med där. Elon. Han är född 73, 12, 18. Då brukar jag göra så här. Jag hämtar 100 här då. Och det här går säkert att förbättra. Men jag är ingen. Kodare numera. Men avdankad kodare. Så om är 73. Då finns det en tredje bild då. Ska vi se om den är. Det måste ju vara han va. Så då kan jag hämta den gubben. Starbysocken va. Ja, det stämmer. Och så skriver jag upp den. Och så det jag får fylla i här nu då, det är då att jag vill ha ett unikt namn. Och då satte vi 33 på det nyss. Så då kan vi väl chansa att 34 är ledig. Och sen får vi hoppas att inte den här är uppladdad för oss. Så då betyder det att om det här nu går bra, då har bilden hämtats från SPA, lagts över hit. Det jag gör bara då, det är att jag sätter vad den hette original. Och så sätter jag rätt licens på den här. Och de säger att bilderna är
Någonstans ser vi licenserna på den här. Tycker jag inte vi gör. Eller såg vi på förra bilden tror jag. Och då kommer det gå bottar på Wikidata som lägger upp det här. Så det vi har nu är att vi inte har depict på den här. Så antingen kan man använda det här makro jag hade där nere. Eller så kan man skriva direkt här. Och då går den och... Var den här tror jag. Jag är osäker, vi får se. Politiker, Elon. Nej, det är fel gubbe. Kul. Så då gör vi så här. Det ska vara Elof Andersson. Och då så säger vi sätt Elof. Så det är lite lättare att göra det från med den där. Och så sätter vi den så. Sen har jag gjort en till video nyss. Där har vi det. Så nu har vi båda på den. Och den visar hur man kan skriva sådana här sparkelfrågor med ChatGPT. Jag lägger in den länken också. Så här har vi nu. Han heter alltså Elof. Och då ska vi redigera den. Och så tar vi bort Elon. Och så har vi fått det. Och det jag visade förut är att man kan gå då till Concept URI. Kopiera länkadressen. Och då kommer vi till vad bilden heter i Wikibase. Och då heter den M och så någonting annat. Och skriver jag då JSON så får jag då hur den här bilden är. Och då kommer den att ha en P180 och så kommer den att peka på Q. Och det betyder att det finns egen sån här sparkelfrågegrej som man kan ställa sparkel på. Ja, det var mycket. Gubben är fixad. Vi har en gegga med partier. Och där tror jag att om jag tolkade Måns bild eller om det var din bild. Det var väl din bild. Rätt så kommer ni att försöka översätta den där partibilden. Så att det blir hur partierna sitter ihop. Och det är det vi behöver. För vi ska ju peka på auktoriteter. Och det vore ju fantastiskt om alla partier och alla namnsmaker eller någonting får egna välfärdsfärden analyseras unika nummer. Så kan vi säga att vårt parti är samma som ert. Och det, sen skulle man ju också vilja ha. Jag har gjort lite snygga grejer som är... Ska vi se om vi kan gå till här Elon. Vi kan gå till Anna Lind. Man kan då göra plugins. Anna Lind satt ju då i riksdagen när det, från 70-talet där. När det fanns alltså... Så hon finns här och så finns ju då hon i en katalog. Och här ser vi också vilka språk hon finns på. Men inte i bokstavsordningen tydligen. Det här är vilka sidor. Där har vi. Vilka sidor som den här bilden används på. Och då står ju här i hennes ruta som vi har. Den går ju att hämta då från Wikidata. Men går vi över till Wikidata-artikeln. Och då hoppas jag att det blir svenska. Så kan man alltså då lägga in anpassningar. Och då har jag en anpassning som heter Close It. Så då får jag se... Det här, jag får upp alla bilder som har depict på henne eller ligger i den där katalogen. Det är så här tillägg. Men så kan man också lägga till så att det kommer upp här uppe. Så då har jag lagt till, jag gjorde en test där jag tänkte att man skulle ha erat. Så skulle man klicka på den här så skulle man kunna komma till eran sida som är en landningssida om den här politiken. Och där skulle ni kunna visa namn och lite grann och vilka... dokumenten har funnits och då får ni en rätt snygg integration. Här har vi Skolia som jag vet tycker ni också borde titta på. Det är en kille från dansk universitet
som har gjort det hela. Och det är alltså då där du gör citation graphs. Eftersom Robin och massuppladdat säkert 100 000 grejer, så kan vi dels hämta det här som är Wikidata. Men sen om vi går ner här så ser vi de grejer han har laddat in. Och han och Scherman har sagt att det här har hon skrivit. Så det här är hennes sista motion som hon har skrivit. Och då skrev hon med de här personerna. Och det är ju då inladdat. Så det här är själva motionen. Den får då också en sida, för den har ett eget Q-nummer. Nu vet inte jag vad den kommer innehålla. Det är inte så intressant. Men om vi går bort och tittar på själva motionen här borta, så ser vi då att personerna ligger här och han har satt ordningsrummer. Och då kan vi nog, om jag har tur, popper i pop. Så här har han gjort. Och sen en annan grej är att en kille som heter Dennis, han var med på en av de här morgonmötena. Han har gjort ett överjävligt verktyg som går ut och kollar. Man säger som användare när man kör en Kubernetes. Och då säger man att gå och hitta alla som har det här i rubriken. Och då hade det väl den gymnasieskolan. Då hittar den och går, sen går den och kategoriserar gymnasieskolan på det här dokumentet. Och det som är intressant är då att då är ju det ett eget Q-nummer. Och går vi och tittar på det Q-numret så har ju den också en skola. Så då kan ju den skolan säga att hej, det här är gymnasium och här är de sista dokumenten som har domain subject eller någonting. Här, recently published on this topic. Så du får ju liksom en graf och sen om du går ner längre så kan man då få upp första publicera vilka författare det är och hur många de har publicerat av. Nu är den här klassificeringen, jag är gammal gubbe och jag skulle vilja ha en kontrollerad vokabulär. Nu körs det bara på här, va. Jag skulle vilja att riksdagen satte, vi hade en dialog 2019 om att de skulle använda ett EU-grej som heter Eurovoc. Men de orkar inte driva det. Jag skulle vilja att varje parlamentsperson som skriver en motion själv satte ett ämnesområde. Att jag som konsument skulle säga att jag vill ha alla klassificerade dokument som den som har skrivit det har det, eller som riksdagen har gjort det, eller som Miljöpartiet har gjort det. Miljöpartiet skulle ju kunna klassificera SDs dokument och säga att det här är bara bla bla bla. Men där är vi inte än, vi har ingen att prata i. Nu såg jag att riksdagen går ut och ska förbättra sitt data, men det känns inte seriöst om du frågar mig. Och här kan vi se då vilka som har skrivit mest dokument. Vi kan se, ja, nu vet jag inte vad det är för score. Och sen får du upp då en citation graph. Så här kan vi se alla de personer, det här är en Sparkle då, som har skrivit någonting som har ett ämnesord gymnasieskolan. Så att det vi går och ser här, target. Nu ska jag försöka förstå det här. Bam, bam, bam. Här är färgerna. Här är om att vi inte ska få författare som är samma pekar på varann. Och sen så borde vi ha... Där har stått taget, ja. Så den är... Normalt skriver man... Jag vet inte varför man har gjort så här. Vi skriver... Q55043. Guardia Lombardi. Gymnasium, ja. Så de har ju då gjort det här grejet, va. Och går vi titta på Anna Lind som vi hade här, så har vi ju hennes sista grejer. Vi har ju många hon har skrivit. Så det, man har olika
jag vet inte om Faceit är rätt med grejer, så att är man en person, organisation, så går det att liksom säga, för man kan ju tänka sig att hon är sosse också, och här har du vilka ämnen hon har gjort och så vidare. Så det här är ju jättespännande, och det är då, om man går och tittar på om det här, så jag har träffat den killen, han är enormt mycket wikipedian. Och de har en GitHub också någonstans här nere. Här är väl att man fått pengar, och sen har vi... Ja, nu har han satt upp sig själv, då är det ju galet. Det är en kille som är amerikan som är jäkligt bra. Här har vi. Så det här är väl bara att använda om man vill. Så det är... Ja, jag, där har vi Finn Aarup Nielsen. Så han är då på något danskt universitet. Då. Där har jag honom. Så det skulle ju kunna vara någonting att... Han kanske håller också på med samma saker som er. Men det var de två grejerna som är lite spännande. Då, eller mycket spännande tycker jag. Och där får man väl se då att Wikidata är ju lite vildvuxet och alla har sina tankar. Så det här är ju typiskt sånt att här var det någon då som tyckte att det här är Folkpartiet. Vi ser alla Folkpartiet. Och man kan väl tycka så, men man måste ju prata ihop sig. Och eftersom det här är öppet så det är svårt att prata med alla människor, så blir det lite galet. Här kan vi ju se spännande att... Ja, men här är det nog sådana som jag har orkat vart på, tror jag. Nu hoppar vi bort till fel gubbe. Ska vi se om den funkar här. Anders Kärne. Och så trycker jag på den. Nej. Då har jag inte gjort den snyggt. Ja, nog om detta. Och det jag också gjorde tidigare idag, det var ChatGPT då. Och visa hur man kan skriva frågor i en annan video. Nu stänger jag den här.